Vad har vi här då? Kolla, det här är inte alls, det är inte någon av våra bilar. Nej. Det här är, det ska bli 240 grejer på Berten och här var en donatorbil. Jävelsvän. Aj, jag har gett bort den här bilen, Jocke. Jag var snäll med han. Så nu är vi faktiskt, vi är hemma hos Arjen Mekaniken. Ja. Det är, han har lyft, vilket jag är jävligt avundsjuk på. Ja. Men samtidigt är det 10 minus där inne, vilket... Alltså. Nej, om jag måste välja mellan lyft och konstant 10 minus i garaget, då väljer jag hellre plusgrader. Kanske skulle äta oss en annan lucka. Kanske. Fuggen. Han går fan bra. Eller är det en beryktad 23a? Den hade ju femväxlat, så att... Det är någon 230 då. Nej, det är nästan en komplett bil förutom... Ja, förutom blinkersen. Ja, den är, ja, och sen förutom sparklådorna. Ja, de är inte komplett. Ja, men vi slänger på lyften och så möter vi bort grejerna så vi får åka ifrån dem. Ja. Kallt som fan. Vid det här laget är bilen ungefär så pass rensad som jag vill ha den för stunden. Som sagt, jag sa att vi ska börja med att fokusera på bakvagnen och försöka få dit den. För jag tror att det kommer vara det största projektet i det hela. Jag har smygkollat lite grann och provat måtta in och grejer. Och det är, vi kan definitivt få det att funka. Det har jag ingen större tvivel om. Men innan vi ens börjar bygga fästen och grejer så vi måste styra upp det här, för den här axeln är, den är rätt äcklig. Så jag ska plocka isär allting och bara putsa av det värsta och sen ge det hela en penselrenovering. Men jag vill även ta och byta bussningar på, för att jag är lite orolig över att om jag bygger efter liksom gamla sluta bussningar och sen byter till nya sen, då har liksom måttna blivit några millimeter förskjutna och grejer, så att så jag ska slita så här allting, putsa bort det värsta, ge det en omgång med penseln, fixa nya bussningar och sen efter det då kan vi börja hänga upp den på bilen och faktiskt bygga och grejer. Boom! Då var det klart. Nu ser det lite bättre ut. Bara putsa bort den värsta rosten och sen pensla på lite färg bara. Men vi passade även på att förstärka länkarmarna både på ovansidan och på undersidan. Tvåfärd länkarmar är lite ökänd för att knäckla ihop sig. Och så passade vi på att förstärka infästningen i själva axeln. Jag vet inte hur jag tänkte att man ska byta bussning i de där utan att bryta sönder alltihopa. En riktig stjärna på Volvo som designade den en gång i tiden. Hur va? Så ja, avputsat, uppmålat, nya bussningar och allting. Originalbussningar tills vidare. Vi får se ifall det blir förmodligen plast i framtiden. Om jag orkar bry mig. Vissa märker att momentstagen inte är här. Och det är för att jag faktiskt bytt bort dem emot ett par ställbara. Det var en kompis som hade ett par ställbara. Men tydligen passar de jävligt dåligt på originalgrejet. Det gör ju inte mig någonting. För jag måste bygga helt nya fästen ändå. Så att, utan nu när det här ser well, okej-ish ut. Så ska vi fokusera på att faktiskt få fast skiten i bilen också. Och då ser planen ut så här. Vi ska försöka få dit en stötdämpare först. Så vi har någonting att fästa länkarmen i. För då kan... Vi bultar länkarmen i axeln och sen kan axeln liksom hänga i bilen utan att man behöver ha typ en domkraft under och grejer för att hålla upp själva axeln. Utan då kan allting bara hänga i stötdämparen. Så det första vi måste göra är att få dit en stötdämpare. 240-dämparen tänker jag uppenbarligen inte funka eftersom den har öglor i båda sidor. Och den här har 360 har pinne i båda sidorna. Plus att vem fan vill köra originaldämpare? Utan jag gjorde som så att jag köpte ett coilover kit till en Golf 2.
bästaste TA-kittet, vet du. Vilket är perfekt, för det har, vet du, bussning i botten som passar direkt i länkarmen, och sen har den mutter upp till som jag trodde jag skulle kunna komma undan med och bara sticka upp där, men jag insåg ju ett problem ganska fort här. Och det är att om ni kollar på originalaxeln så är det bara stötdämpare för att jag har bladfjädring. Medan här har vi ju faktiskt fjädern också. Så att utrymmet runt omkring själva stötdämparen är lite litet. Ja, det finns i princip två alternativ här, så som jag ser det. Antingen bara försöka kapa bort det runt omkring. Det absolut minsta som behövs för att kunna skjuta in hela fjädern och grejer. Och sen lägga igen det. Problemet med det är att det är någon konstig dubbelplåt här som jag inte riktigt vet hur det ser ut under. Så att det kan hända att det inte funkar överhuvudtaget. Och sen är även den här, vad heter det, hålet i karossen är typ vinklat lite grann utåt. De måste hamna lite längre in för 240-axeln är lite smalare. Så då kan det hända i slutändan att även om jag kapar bort runt om så pass att jag kan skjuta upp stötdämparen, eller numera fjäderbenet, hela vägen, så pekar den för mycket utåt liksom ändå, för vinkeln blir för grov för att passa i själva länkarmen. Och blir det på det viset så tänkte jag bara ta ett rör som passar utanpå fjädern, locka av det upp till, och sen kan jag skjuta upp själva hela röret, kapa ut ett större hål här uppe, skjuta upp hela röret och typ placera och vinkla det lite som lite hur jag vill ha det. Så jag ska börja med att kapa upp lite grann här, så här försöka kapa bort det absolut minsta som behövs för att få upp den här, och sen se hur det blir, och sen får vi gå därefter. Fördelen är att när man har gjort en sida så går ju andra sidan dubbelt så fort, så att så målet för den här veckan är att få axeln att sitta där. Och den jobbiga biten är bara att få en början här, för man vet inte riktigt hur man ska gå tillväga förrän man har man måste liksom börja pusslet någonstans här. Men jag tror att bara man får dit stötdämparen så att man kan liksom kinda hänga dit allting, då går det nog ganska fort sen. För då är det enda som behövs är typ liksom plåtarbete. Man behöver inte försöka lista ut en massa konstiga grejer och vinklar och skit, utan det är bara få en början här, och sen borde det bara rassla till och sen sitt skiten där. Hej, nu har vi kommit en bit på vägen här. Som ni ser så har jag kopplat bort det som var originala fjäderbenstornet. Och sen har jag kinda designat mitt egna fjäderbenstorn här. Och när jag säger designa så är det starkt ord, för vad det är ett lockat rör med en hockeypuck på undersidan. Det är lite monster truck stuk just nu. Vi måste upp typ långt. Problemet är dock att jag har ingen aning om jag ska kunna avgöra rätt höjd när jag inte vet liksom hur mycket fjädern kommer tryckas ihop, och samtidigt så kan jag inte direkt trycka ihop fjädern till ride height medan de är lös. Men vi är ganska nära i alla fall, så att jag får fortsätta klura på det här lite grann, och sen får vi återkomma när tornen sitter där. Nu tror jag det är dags för en uppdatering här. Nu kommer jag inte riktigt ihåg vart jag lämnade av någonstans. Men vi övergav idén med att sätta dit fjädertonerna först i alla fall. Och det går fan inte att brottas med fjäderjäveln samtidigt som man försöker få länkarmen dit han ska liksom vara och så vidare. Så att skiter de, plockar bort fjädrarna och sen hissade upp han till ja, nu där jag vill ha han. Och sen får vi lösa fjäderbenstornen sen efteråt. Det är faktiskt så pass att jag har gjort länkarmsfästet på ena sidan. Jag ska bara borra hål i en platta så att bulten går hela vägen igenom. Om vi krälar in under här. Det här var fan inte det lättaste att hålla jämt där samtidigt. Original, där bra fjädringen satt fast ifrån början. Så jag utgick därifrån. Och så bara brände fast en platta på insidan här för det var den lätta biten, det var ju bara koppa ut och bränna fast i princip. Den här biten däremot blev lite problematisk. Jag tänkte sätta den längs med golvet först och se hela vägen ner och sen göra någon förstärkning här på undersidan. Vi ser att
plåten i golvet inte alls ville vara medgörlig, så att då utgick vi från ramen där också. Det kanske är bäst, men då fick vi bygga ut så här på här och sen i överkant. Ja, jag vet inte om det syns ens en gång. Ja, men det så att det är liksom inboxat hela vägen så här. Går den här upp här. Ja, det såg jag. Typ så där någonting. Och så här såg det ut från början då. Det här är andra sidan som vi inte gjort någonting på. Fäste för bladfjädringen satt längst ut på båda de här. Så att det borde, jag tänker inte åka härifrån då innan jag är klar med det. Och efter vi har bränt dit den här sidan också för länkarmen, så ska vi nog återgå till fjädervänstornerna. För det här är ju, det här, nu är han ju pissat i den höjd jag vill ha han. Men jag har ingen aning om vart liksom fjädervänstornen kommer hamna i förhållande till det här. Jag kan inte bara bränna dit den. Liksom sätta i stötdämparen och bränna dit den nu, för sen när jag hissar ner bilen, ja, då kommer ju fjädern komprimera sig, då kommer han ju sjunka ännu mer. Och jag har ingen aning om hur jag ska lista ut liksom vart fjädervänstornen måste vara för att jag ska få den här höjden när fjädern är komprimerad. Och nu sitter ju fjädervänstornen ungefär där de satt original. Så det spontant känns det som att de ska upp en liten bit, men samtidigt så vet jag inte hur styv bladfjädringen är i förhållande till ett par coils ifrån Golf 2 liksom. Det kan hända att det här är rätt, så att I don't know, man. Men i alla fall, bara hålet till den här sidan här och sen bygga klart andra sidan och så efter det så får vi fundera på fjäderbensgrejerna. Nu kommer jag än en gång inte ihåg vart jag lämnar någonstans. Men jag tror att det var när jag visade upp fästet på den här sidan. Och vi saknade ett hål i ena plattan. Nu är håret som ni ser borrat. Jag har en ny fin bult där. Och andra sidan är också klar. Så att bakaxeln är officiellt bultad i bilen. Så nu är nästa steg äntligen att försöka lista ut fjädervänstornen här. Så det jag tror jag ska göra är att montera fjäderbenen i tornen som jag bara punktat dit. Det gjorde jag tidigare ju. Och sen försöka lägga, hissa upp bilen så att jag lägger vikten på fjädrarna för att kinda se vart vi är någonstans. Ifall vi är way off, ja då måste jag ju snäppa lös fjädervänstornen och typ höja upp dem. Vilket jag tror kommer behöva hända, men jag är osäker. Men är det typ någorlunda någonting liknande, då är de där fjäderbenen faktiskt ställbara. Så att då kan vi finlira på fjädern istället. Nu har vi tagit oss lite närmare med fjädervänstornen här. Och hittills, som allting annat med det jävla projektet, så funkar inte alls planen som man tänker ut ifrån början, utan man får anpassa sig och sen får man hitta på någonting nytt. Men nu är jag på GR och nu kommer vi som så att den där runda, vad heter det, hylsan som jag satt runt toppen av fjäderbenet kommer åka upp. Jag kommer skjuta upp den i det där hålet i mitten. Eller rättare sagt, jag kommer skjuta upp stötdämparen genom hålet i mitten. Och sen ligger den där hylsan, eller vad man kan kalla det, jäms med undersidan, den här plattan. Så kan jag justera in avstånderna ifrån som jag har liksom mätt ut att stötdämparen ska ha. Och sen kan jag bara svetsa fast den hylsan direkt i den där övre plattan. Så att jag har gjort den ena sidan. Den är svetsad klar nu. Andra sidan är upppunktad. Jag tror att jag ska göra som så att jag svetsar klart den idag och sen då trycker jag upp fjäderbenen och punktar dit om där de ska vara, typ. Och sen får det vara det för idag. Tänk om allt gick lika fort som det gör i den här videon. Så nu har vi egentligen fått dit andra sidan också, så att nu är allting svetsat. Och så här ser det ut under till just nu. Här är den här hylsan som jag pratade om. Den sköt jag bara upp emot, ställde in måttena. Och sen då svetsade jag fast den hylsan i den här plattan jag gjorde.
Det jag ska göra härnäst är att, vad heter det, snitta den här röret här längs med den här kanten så att jag kan bara bryta fjäderbenet utåt sen när jag faktiskt ska arbeta här, men det får vänta till en annan dag. Just nu väntar jag bara på att det här ska svalna så att jag kan jag ska prova hissa upp stötdämparna och skruva fast dem igen. Och sen hissa ner bilen på åtminstone bak ska jag hissa ner på backen igen och kolla hur rätt jag mätte. Det är ganska bra gissat där. Nu är korsen ställt på mitten så att jag kan både höja och sänka lite grann. Eller lite grann, jag kan höja och sänka typ 6 cm så att det här är ganska bra. Sen vill jag att det ser ut just nu som att hjulet är för långt fram, men det är för att momentstagen är inte där så att axeln är liksom framåt tippad. Så att oroa er inte. Nu är det all vikt av kraften. Yeah boy! Jag har en bakaxel som sitter där. Helt otroligt. Fan, jag blev taggad nu. Men titta så fint. Nu sitter bakvagn med alla stag och grejer. Helt otroligt. Ja, alla stag sitter där, men det är inte 100% klart. Nu måste jag hissa ner bilen på hjulen igen och sen hoppa lite grann på han för att se ifall axeln tar i golvet någonstans. För att jag är lite orolig, på vissa ställen är det lite ont om plats. Och sen efter det då måste jag plocka bort hela bakvagnen så jag kommer åt och svetsa på en del ställen som det blir helt enkelt för tight med axeln här. Men sen efter det så, då är det biff. Sen ska jag ju såklart alla fästen, en del fästen är väldigt grovt gjorda nu så att de ska väl liksom snyggas till igen och slipa hörna och så vidare. Det har tagit bra mycket längre tid än vad jag förväntade mig, vilket, ja, vem är förvånad. Så jag ska dubbelkolla att allting kan guppa lite grann och sen snygga till fästena och sen kan vi ta en till rundtur. Axeln borta så jag kunde komma åt och svetsa överallt så nu är det klart. Sen passade jag även på att bara slipa till, snygga till hörnen och grejer på alla fästena. Och sen nu tänkte jag kasta på lite färg på det så att det inte rostar bort på en gång. Men innan vi gör det tänkte jag att vi kunde ta en titt. Allt som allt blev väl okej-ish. Det tänkte jag definitivt sitta kvar i alla fall. Men som alltid så när man har gjort saker en gång så vill man göra det annorlunda nästa gång. Men här omkring är inte så jävla viktigt. Bara det funkar så är vi nöjd. Så länkarmsfästning längst bak. De har vi kollat på lite grann tidigare. De blev väl okej. Fästena för momentstagarna från axeln. Nu på kameran säger att det ser typ skitsnett ut, men det litar på mig, det är inte så snett. Och så fäste för tvärstager, vilket är lite awkward, men samma sak där, det funkar. Jag vet inte riktigt hur annars man ska ha gjort det. Jag tänkte slänga lite färg på det här. Jag väntar även på att bakgrunden ska torka för att bättra på den lite grann. Jag tappade den i backen några gånger så att färgen blev lite skavd. Men sen efter det, då är det fan helt klart här. Då är det bara bulta dit. Ja, men då var allting på plats för förhoppningsvis sista gången. Jag har inte dragit åt någonting för att man vet aldrig när man måste bort med det igen för att mäta någonting eller flytta på någonting för att det är i vägen eller något sådär. Allting är bara fingertight just nu och det får det vara tills vidare, vilket jag garanterat kommer glömma bort. Nu är det dags att lämna det här. Nu är det här ett avslutat kapitel, vilket är jävligt skönt, för det här var liksom den stora grejen med hela det här projektet. Det här är det största problemet vi hade och nu är det... Ja, well, löst ett starkt ord, men det fungerar i alla fall. Det är tur att vi inte har så jävla hög standard här omkring. Vi är nöjda så länge grejerna kind of funkar. Vilket i och för sig fortfarande är obeprövat, men vad fan, vad är det värsta som kan hända?